Sedamnaest. Sjutton. Sjutton. U kući. I huset. I huset. Ovdje je naša kuća. Här är vårt hus. Här är vårt hus. Gore je krov. Ovanpå är taket. Ovanpå är taket. Dolje je podrum. Under finns källaren. Under finns källaren. Iza kuće je vrt. Bakom huset är en trädgård. Bakom huset är en trädgård. Pred kućom nema ulice. Framför huset finns ingen gata. Framför huset finns ingen gata. Pored kuće je drveće. Bredvid huset finns det träd. Bredvid huset finns det träd. Ovdje je moj stan. Här är min lägenhet. Här är min lägenhet. Ovdje su kuhinja i kupaonica. Här är köket och badrummet. Här är köket och badrummet. Tamo su dnevni boravak i spavača soba. Där är vardagsrummet och sovrummet. Där är vardagsrummet och sovrummet. Vrata kuće su zatvorena. Ytterdörren är stängd. Ytterdörren är stängd. Ali prozori su otvoreni. Men fönstren är öppna. Men fönstren är öppna. Danas je vruće. Det är hett idag. Det är hett idag. Idemo u dnevni boravak. Vi går in i vardagsrummet. Vi går in i vardagsrummet. Tamo su soffa i fotelja. Där är en soffa och en fåtölj. Där är en soffa och en fåtölj. Sjednite. Varsågod och sitt. Varsågod och sitt. Tamo stoji moje računalo. Där står min dator. Där står min dator. Tamo stoji moja glazbena linija. Där står min stereoanläggning. Där står min stereoanläggning. Televizor je potpuno nov. TV-apparaten är helt ny. TV-apparaten är helt ny.